Det här är Nördarnas jul! En julkalender om julkalendrar. Så jäkla meta! Tänk dig ett experiment där du som är barn nu får tillbringa en enda dag i historien. Någonstans mellan för 1000 år sedan och idag. 1000 år till julafton heter julkalendern från 2015. Den var typ som Historieätarna fast för barn, och vi fick följa Lotta Lundgren och Erik Haag när de åt sig genom historien. Men vem var det egentligen som bestämde vad som skulle ligga på tallriken? Mitt namn är Rickard Hellström och jag är måltidsforskare och mathistoriker. Vill du börja med att berätta lite kort bara vad 1000 år till julafton handlar om? En julkalender som tar upp svensk matkultur under 1000 år, som namnet låter. Men ur barnets perspektiv och med fokus på hur barn äter, barnets roll i måltiden. Och sen fram vår tid när vi också får särskild barnmat och särskilt riktad mat till just barn. Och din titel då på det här var ju mathistorisk redaktör. Och det är så himla cool titel tycker jag. Så vad innebär det liksom rent praktiskt då? Det innebär att man tar fram underlaget till varje avsnitt. Möjliga händelser som kan vara, alltså som är utanför mathistorien. Mer historiska händelser. Men sen också då vilken mat skulle kunna förstärka den här tidsperiodens känsla, eller vad den här tidsperioden handlar om. Så min uppgift är då att leta reda på mat och dryck som kan förstärka det budskap som finns i varje enskilt avsnitt. Om man till exempel ska gestalta 1950-talet, ja, då måste jag först själv läsa in mig på vad står 50-talet för, vad händer i samhället, i staten, hur utvecklas den, vad är det för värderingar hos människor. Så om man tar 50-talet som exempel då, vad var det för tidsanda, hur liksom kom det fram i maten? Så då tar vi fram till exempel pulvermaträtter för att just stärka berättelsen om att vi har ett stort intresse av amerikanska livsmedelsprodukter och amerikansk matkultur. Det börjar nu. Vad är det för något? De försöker landa på månen ju. Men nu klättrar ju ner. Det är nu går det på månen. Känner du historiens vindslag? Nej. Nej. Men chokladen var väl god? Ja, jättegod. Hur går det till att få ett sånt här jobb då som mathistorisk redaktör på en julkalender? Det finns ingen mathistoriautbildning alls i Sverige. Det innebär att för att syssla med det här så måste man ägna sig åt självstudier. Man måste läsa in sig på området själv och ta fram det själv. Mm. Men det var Lotta Lundgren som hittade på namnet faktiskt i kalendern. Hon och jag, vi träffades redan 2008 inför det som blev tv-serien Landet brunsås. Just det. Och hon hade då ringt runt och försökt få tag i någon som var mathistorisk kunnig i Sverige. Och hon fick mig överallt när hon ringde till museer och universitet. Och sen så hamnade hon till slut hos mig. Då talade vi i 2 timmar i vårt första samtal. Och vi hade inte träffats tidigare, men vi fann varandra direkt. Så att sedan dess har vi då hållit på i lite olika tv-projekt med just mathistorien. Och på så sätt har min kunskap om ämnet också vuxit fram. Var det någon skillnad att jobba med alltså julkalendern ur barnperspektivet och historieätarna då som vänder sig till vuxna? Ja, barn är generellt sett mer direkta i sin reaktion. Men det är också så att när man har kastat barnen så har man ju valt barn som är mer positiva till konstig mat än barnet vanligtvis är. Man vill ju inte liksom ha en hel inspelningsvecka som handlar om barn som vägrar äta allt. Det är för konstigt. Ja. Utan det är i grunden barn som är positiva till mat och positiva till att äta och tycker det är roligt. Det här älskade alla barn på vikingatiden. Smaka först så kan jag berätta vad det är sen. Okej. Är det äckligt? Nej, lägg av.
Var du med någonting under själva inspelningarna sen också? Absolut. Det här är ju så att det är ett unikt tillfälle för mig som mathistoriker då, att få äta och själv provsmaka mat som kanske inte lagats på flera århundraden i Sverige. Vad är det konstigaste du fått smaka på under hela karriären då? Ja, allting före 1900 är konstigt på något sätt. Men det är ju intressant. Ta till exempel gravlax som vi ju har idag. Det kanske inte är några konstigheter. Men i början av 1800-talet när strösockret blir mer allmänt och mer vanligt, då sockrar man på saltlax. Alltså ungefär som man häller strösocker på en fil eller på en havregrynsgröt eller någonting liknande. Och det häller man då på laxen. Och det är ju jättekonstigt att ha det i den ordningen. Men det funkade förvånansvärt väl. Det är ju faktiskt helt okej. Jag kan rekommendera att sockra på en saltlax. Det är inte alls dumt. Är det något du har lagat hemma efter sen då? Nej, det är det inte. Så långt gick det inte. Nej, så långt gick det inte. Julbordet är en typ som ett pussel från alla tider som vi har varit med i. Det är som julkalendern i ett litet pussel som vi äter, typ. Vad tror du är alltså det vanligaste att äta när man tittar på julkalendern på morgonen? Det ultimata julkalendersnacket. Jag tror det ska vara välkänt. Det ska inte oroa. Det ska kännas tryggt. Något bulleaktigt. Jag tror inte man sitter och äter fil liksom i soffan. Nej, och det är inte av att fil inte skulle vara gott, utan det blir så kladdigt. Så att det är nog att ha mat i handen. Mat i handen. Och kanske och boj på bordet. Ja, det låter väldigt mysigt faktiskt. Vet du, jag tror det var nog alla frågor som jag hade förberett sådär som bara, wow, det här vill jag fråga. Har du något du vill lägga till? Nej, inte förutom att detta är det som står högst på min meritlista och på mitt CV. Är det så? Det finns ingenting som jag rankar högre av allt jag gjort än att få göra en julkalender. Det är nog det finaste jag har fått göra faktiskt. Oj, varför då? Det är därför att den här sätter sig hos en hel generation barn. Man kan säga att åldern på de som julkalendern vänder sig till, det är 7, 8, 9 år. Och det är 300 000 barn som liksom är i den åldern. Och varje barn tittar mycket noga på ungefär 3 julkalendrar. Så det här är några 100 000 barn som kommer minnas den här julkalendern, ha den som sin. Och de kommer minnas den långt efter att jag har gått ur tiden och jag är borta. Så lever ändå minnet av det jag gjorde. Så det här är verkligen det finaste jag har fått göra. Det är det som står allra högst på meritlistan. Vad fint. Det kanske inspirerat några framtida mathistoriker här nu också. Förhoppningsvis inspirerat en och annan rektor till att framtida rektor att inrätta en utbildning i mathistoria, matkultur, att man kan läsa en fil. kand. I matkultursämnet, eftersom alla människor sysslar med detta på jorden, och det är verkligen unikt detta med att laga mat och äta måltider. Det är faktiskt bara vi människor som håller på det här, så det är mycket besynnerligt att vi inte har något universitet i vårt land som har en formell utbildning kring detta. Ja, jag bara shoutout till alla som kan fixa det. Ja. Men du, tack så jättemycket för att du ville vara med. Tack ska du ha. Ja. Lycka till med projektet. Tack så mycket. Ha det så gott. Lycka till du också. Hej. Hej då.